Thank you so much for listening to Urbanistica podcast. I am Mustafa Sharif, an urban planner, and you're more than welcome to join my big journey of exploring the making of smarter and more livable cities. Please don't forget to follow Urbanistica on the different social media platforms and also let's connect on LinkedIn. Big thanks to Urbanistica podcast partner, AFRI. AFRI is an international engineering and design company providing sustainable solutions in the fields of energy. Industry and infrastructure. Are you ready for a new episode? Let's go for it. Välkommen Martina till Urbanistika Podcast. Hej, tack så mycket för att jag får komma hit. Hur mår du? Eh, jag mår bra, mm. tack. Är det mycket på jobbet eller helt lagom? Hur, hur ser det ut för dig? Eh, ja, men det är ganska mycket faktiskt. Mm. Många olika saker mm. att hålla reda på och hålla på med. Men det är ganska kul. Ja. Det, det funkar bra. Ja, vi, vi jobbar i samma team och jag jag ser att du, du brinner för ditt yrke och projekt som du för, så jag är glad att äh, jobbar med dig, men även att du är här på podden idag. Ja, men det samma. Yeah. Det är kul att jobba ihop verkligen. Ja. Yeah. Så äh, ge oss en sån kort bakgrund om vad du jobbar med på Afro. Sen kommer vi prata om stadsplanering, eh, klimat, eh, gestaltning och allt möjligt kopplat till stadsutveckling. Ja, underbart. <laughs> yeah. Ja, men på Afry så jobbar jag som både landskapsarkitekt och stadsplanerare, mm. kan man väl säga. Jag har jobbat tidigare mest med stadsplanering och detaljplaner. Och nu sedan några år tillbaka så har jag börjat jobba lite med strukturplaner, utredningar i tidiga skeden inför detaljplaneprocessen. Mm. Men också börjat projektera lite grann faktiskt. Okay. Och det är jättespännande och kul, men väldigt mm. svårt. <laughs> Eh, men, och det är helt underbart att få göra liksom, yeah. hela kedjan och liksom mm. börja från tidigt skede till genomförande och räkna ut hur det ska gå till att bygga det här. Ja, liksom. ja. Eh, vad, vad är din favoritmoment eh, i, i hela kedjan? <laughs> eh, ja, men det är kanske ändå lite utre alltså utredningsskedet i och med det är spännande. Och okay. Det kan ju vara både tidigt liksom, inför en planprocess, mm. vad skulle man kunna bygga här, hur skulle det kunna se ut, hur mycket får plats. Mm. Men också de här tekniska utredningarna som kommer ganska långt i slutet. Liksom. Mm. Hur kan man lösa det här på ett liksom, genomförbart sätt? Hur, mm. hur kan vi få träden att trivas här? Liksom? Mm. Vilken typ av jord ska det vara? Intressant. Eh. Har du någon favorit, eh, typ av utredning som du, du gillar att göra? Eh, ja men Det kanske ändå är de tidiga skeden när man ja. liksom försöker kartlägga lite vilka funktioner som finns, mm. hur människor använder en plats, hur man skulle kunna stärka den på olika sätt. Och yeah. liksom verkligen tänka visionärt också. Yeah. Och lite, ja, men när det finns möjlighet att tänka utanför boxen och att tänka att det här är liksom väldigt långt fram i tiden, var mm. befinner vi oss då? Ja. Eh, ja, det tycker jag är härligt. Spännande, för jag, jag ser dig, du sitter med olika typer av utredningar. Så det är spännande, alltid när jag går, i ditt skrivbord. Det finns alltid intressanta projekt som, <laughs> som, som du jobbar med. Ja, men det är, ja, jag har verkligen det. Häftigt. Sen jag lyssnade på din webbinarium som handlar om, om klimatneutrala städer och stadsutveckling och så. Du hade en superintressant presentation om stadsutveckling de senaste åren och att systemskifte mentalt och tekniskt vill du, vill du ta oss tillbaka i tid och berätta om hur har vi planerat och byggt våra städer? Mm. Kanske fokus i Sverige? Ja, men precis. Jag mm. tänker att det, det är väl mer Stockholm kanske, Stockholm, som har varit ja, mitt fokus ja. de senaste åren. Mm. Um, uh, ja, men vad kul att du tyckte om det. Att jag ja, tyckte det var intressant. Ja. Ja. Nej, men jag tycker att det är ju en jättespännande tid vi befinner oss mm. i nu, med klimatomställning och att liksom, försöka ställa om Mm. på alla plan i samhället, liksom, både ja. i organisationer, industrin, mm. och inom vårt fält så handlar det mycket om stadsplanering. Och eh, det handlar liksom både om hur vi... Eh, det är så många delar i det också. Mm. Mm. Det är hur vi hur planerar städer, liksom, vad vi har för ideal, vad vi ska uppnå mm. med den planeringen, och hur vi ser på det som finns. Mm. Eh, så det, det är liksom en grej. Sen är en annan grej är också, hur ska det vara att leva här? Och hur yeah. tar vi hand om de mm. eh, konsekvenserna som klimatet kommer föra med sig? Mm. Mm. Eh, och den tredje delen är, liksom hur underlättar vi för en livsstil som också gör att mm. det kan bli hållbart liksom att yeah. fortsätta leva på den här planeten? Mm. Mm. Så den den är mer baserad på, på teorier och att det ska se fint ut eller vad, vad är... Ja, men jag på. tycker att det är ju väldigt intressant att liksom stadsplaneringen är ju verkligen ett avtryck av varje tids ideal. Yeah. Och det är så starkt kopplat till hur ekonomin ser ut, mm. hur liksom uppfattningen om teknikens möjligheter är, det, liksom har, ja, det följer liksom väldigt tätt inpå. Yeah. Um, men också liksom, den här viljan att göra nytt, att alltså, nu vet vi liksom, hur vi ska lösa, alltså, nu gör vi liksom, rätt. Yeah, yeah. Och den övertygelse som ändå har kanske präglat mm. varje tid. Mm. Um, och, uh, ja, men jag det är väldigt intressant att se hur de skiftena ändå går liksom, i en ganska korta tidsintervall. Okay. Att det handlar om kanske, ja men det är en generation skulle man kunna säga, 20-30 år. Okay. Som de här skiftena kan ske mm. inom. Mm. Uh, ja, och uh, jag tänker att det men ett sånt tydligt skifte var eh, i slutet på 1800-talet, när mm. man hade ett ideal av att utveckla storstäder, och hade Europas storstäder som ideal. Paris och ah. Wien, till exempel, där man ville eh, jobba med ett rutnätssystem, och det skulle vara tydliga boulevarder som gick genom stan, mm. eh, och de skulle vara trädkantade. Eh, och det var liksom ett ideal som var ganska maffigt och ja. storslaget. Yes. Eh, och det är intressant tycker jag, i Stockholm att det liksom hängde ihop med att samtidigt så utvecklades möjligheten att kunna spränga. Kunskapen om att spränga. Okay. Och mm. Stockholm är ju liksom väldigt kuperat. Mm. Det finns mycket berg. Och tidigare det hade man ju fått anpassa sig till det. Yeah. Så att liksom, vissa hus i stadsdelarna ligger uppe på mm. en höjd. Och man ser ju de här um, berghällarna och klipporna liksom, som sticker fram. Som är väldigt karaktäristiskt mm. Stockholm. Mm. Uh, och plötsligt så var det mycket lättare liksom, att komma i nivå med allting. Yeah. Genom att spränga bort till exempel Brunkebergsåsen och, och göra Kungsgatan. Mm, mm, mm. Som blev, blev en väldigt stark symbol liksom, för yeah. framtiden. Och... Makt också? Ja, det skulle man väl kunna säga, alltså, precis. Yeah, yeah. Ja, precis. Ja. Uh, makt och... Um... Ja, men jag tänker också den här liksom, positiva idén om att människan liksom, har världen yeah. i sin hand. Yeah. Att yeah. vi liksom yeah. kan forma, och industrin utvecklades mm. jättestarkt. Eh, och städernas framväxt, liksom, att de Stockholm växte ju oerhört mycket mm. på den här mm. tiden. Mm. Och det flyttade in folk från hela Sverige till Stockholm, för att det var här arbetarna fanns. Yeah. Och man liksom hade säkert stora drömmar om att skapa sig ett nytt liv i Stockholm. Och att det, eh, man fick ett jobb, man liksom, kanske träffade någon och bildade familj. Ja, och liksom, ja. Det byggdes nya bostäder. Och mm. det, Alltså det var en enorm framtidstro också ja, ju. Ja. Men det är också det att det hände saker, eller hur? Alltså det byggdes och det är industri och så, så det var inte bara en vision. Nej, men precis. Alltså folk nej, du... upplevde alla de här typ, framgångarna. Ja, eller... ja, nej, men det hände ja, ju liksom ja. på riktigt och det var ju... Mm. Eh, ja, men det gick så tydligt hand i hand liksom. Visionen ja. Ja. och synen på framtiden mm. och människans plats liksom. Ja som verkligen fick sin form i den här mm. typen av stad. Ja, yeah. och den här var slutet av 1800-talet, ja, början precis. på ja. 1900-talet. Ja, exakt. Mm, mm. Och vad, vad hände efter den, om vi tar nästa epok eller? Ja, men så kan man säga att, det blev, att ekonomin gick ner, liksom. mm. att det blev en ekonomisk kris lite senare. Ehm, men, och i Stockholm konkret så kom det ju som ett motideal också mot okay. den här storslagna typen av stadsplanering. Där man liksom gick tillbaks kan man väl säga till ett mer ideal som man skulle kunna säga har liknat det med medeltidens stadsplanering. Mm. Men också Camillo sitter liksom att det, ja, att det inte var de här raka gatorna med tydliga siktlinjer Aha. rakt igenom. Utan att det är så att man anpassar mer liksom, till terrängen. Mm. Men att det också finns en en skärm och en liksom, viktig del i en stad, att man inte ser exakt allting, utan yeah. man, det väcker nyfikenhet. Liksom, vad finns det bakom där? Man mm. kan kika in genom en portik och se liksom, någonting som händer där. Um, och i Stockholm så var det Per-Olof Hallman som liksom, kom och förespråkade idealet. Mm. Okay. Och han ritade också liksom, planer för delar av Stockholm mm. som präglades av det här. där man, ja, man anpassade till terrängen i väldigt hög grad. Mm. Eh, och det som också var nytt på den här tiden, det var att man liksom började beakta och fundera på möjligheten att göra gröna innergårdar. Okay. Eh, tidigare så hade liksom gårdarna använts för att ha dass, eh, skrot, alltså det mm. var liksom inga platser för Nej. att ha härligt på, utan det var bara en funktion. Liksom. Ah, ah. Men eh, i och med att man började få vattenklosetter mm. och badrum, så behövdes inte dassen längre. Just det. Och det liksom var ju också en ny syn kanske på livet i staden, att man skulle kunna ha Aha. en oas också där man bodde. Och det var helt nytt liksom. Yeah. Att bo centralt och ändå ha en gård som Tillgång med grönska. Ja. Yeah. Och det tycker jag är jätteintressant, för det är liksom någonting vi kämpar med fortfarande. Ja, Eller hur, efter hundra eh. år. <laughs> ja, precis. Alltså på ett sätt tänker man att det är självklart och att det är det som alla vill. Men... Mm. Men det, det är en kamp liksom i varje projekt om ytan för att ha sociala ytor och ja. grönska. Liksom. Men det är intressant att en person äh, ritar framtiden för hela staden. Sitter och gör en sån strukturplan. Och så. Ja, precis. Det var ju en rörelse, det hände ja. ju på massa olika delar ja, i ja, samhället. Ja, ja. Men han hade ju en tydlig vision Per-Olof Hallman och han liksom lyckades gestalta den och sen blev ju han stadsarkitekt också. Då hade han ju möjlighet att okay, liksom... yeah. skala upp. Ja, men precis. Mm, mm. Nej, men jag tänker att det behöver tilläggas att det var ju också en jättestark rörelse i att um, liksom rätten att ha en värdig bostad. Alltså, det ah, hade, skedde på flera plan. Det var en stark arbetarrörelse som krävde sina rättigheter på både arbetsplatser men också när det kom till att ha ett hem som var yeah, värdigt. Yeah. Uh, och Det var ju liksom också något helt nytt att det bildades. Um, Eh, kooperativ som skulle bygga de här bostäderna för okay. arbetarna. Mm. Och det var liksom också ett jätteintressant ideal, att det skulle vara fina platser. Liksom. Yeah, yeah. Eh, att eh, ja, att det även arbetaren ja. hade liksom rätt att ha en, mm. en värdig och fin bostad. Mm. Var det mycket, är det, hur mycket ekonomi har påverkat hela rörelsen och hur man tänker och så? Ja, men jag tänker att det var en förutsättning att det var en tillbakagång i ekonomin. Ja. Dels för att de tekniska liksom, eller de här storslagna planerna, mm. att det inte fanns liksom, riktigt yeah. möjlighet. Man var tvungen att tänka lite nytt. Ja. Um, ja, men också att det är, det är väl kanske ofta i sådana perioder som man tar ett steg tillbaka och mm. funderar och liksom kommer med nya exactly. idéer. Yeah. Yeah. Och hittar lösningar liksom, som man kanske inte mm. hade tänkt att man har alla möjligheter. Mm. Så det blev mer typ steget efter att vi har byggt sådana stora gator, bolivarer och så. Sen gick vi mer åt att det ska bli mer, kanske mindre stora gator, mer, mer upplevelser i staden. Ja, men precis. Och... Lite mer försiktig liksom, ja, och an, ja. liksom anpassat till, till platsen mm, och mm. till terrängen. Liksom. Precis. Och, vad, och sen efter detta kom modernism? Ja, men exakt. Det ja. kan man väl säga. Uh, La like Corbusier och... Ja, och fun funktionalismen då som det kommer mm, att kallas mm, i Sverige. Mm. Um, och det var ju också liksom ett, ett stort, liksom nytt skede verkligen. Yeah. Uh, men som samtidigt bygger vi, byggde vidare liksom på idén om att alla ska ha rätt till en värdig bostad. Mm. Men det som var nytt med funktionalismen var ju att uh, den här liksom storskaliga Mm. Eh, produktionen av bostäder yeah. och det rationella byggandet. Mm. Eh, och, och det är väl någonting som, ja, ja, som man kan känna sorg över, <laughs> att man liksom tappade någonstans liksom hantverkskunnandet mm. och omsorgen om detaljer och att det kändes inte relevant under funktionalismen att jobba med utsmyckningar och, mm. och eh, dekorationer, liksom, utan att det eh, idealet var liksom det funktionella och rationella ja. och att det skulle fram mm. de här antalet bostäder. Ja precis, det blev mer fokus på, på material. material ja. Materialet än, än människan kanske. Ja men precis, ja, mm. men det skulle man kunna säga. Och lösningen liksom. Ja. Vi... Tek Tekniskt. Teknisk. Ja. Ja. ja precis. Mm. Och det är klart att det var ju också nya byggmetoder som möjliggjorde det, liksom en ja. storskalig produktion mm. Mm. och en ny typ av industri kring by byg byggandet. Mm. Men det är mycket av det som vi sitter med i, i vår tid eller generation är att lösa problemen som, har, som skapades på grund av den här typen av stadsutveckling. Ja. Mm. ja, och jag tycker att kanske det största problemet som mm. var under funktionalismen ändå var i, idealet om det bilburna samhället. Ja. Jag tänker att det är det som är de svåraste såren att läka. Att, eh, Ja, men fram till 50-talet, jag bor ju i Bagarmossen, mm. och jag tror Bagarmossen har kärt upp en av de sista, ändå stadsdelarna. men där man inte hade det här enorma biltalet. Bil, liksom, mm. Så att vi har inte, i Bagarmossen finns inte de här jättestora markparkeringarna till exempel. Ja. Och det finns lite trafikseparering, men det är på en ganska liten nivå. Ja, liksom. ja. Och sen tänker man de stadsdelarna som kom efter det. Mm. Där ser man de här jättestora ja. markparkeringarna och liksom stora mm. områden för bara bilar, och människan skulle skyddas från dem liksom, genom ah. att ha andra typer av passager. Mm, mm. Och jag, man kan, alltså jag kan verkligen sympatisera med idén också, att, att liksom barn skulle kunna springa runt i områdena yeah. själva utan att skada skadade av trafiken. Men jag tror problemet är att det var så enorma ytor för trafik, och att man skulle kunna köra väldigt fort. Mm. Och då blir det liksom sådana stora eh, avstånd mellan olika områden, yeah. Yeah. Att det bygger liksom på att inom ett område så kan man röra sig på ett tryggt och säkert sätt. Mm. Men sen när man ska till grannområdet, då går det inte att gå dit liksom, nej, för att nej. det är livsfarligt. Mm. Så de är inte en sammanhängande stad? Nej, men exakt. Mm. Mm. Exakt. Och det tänker jag är ett jätteproblem mm. nu. Liksom, att man, ja, när man försöker tänka om. Och, och yeah. Att det, det är svårt att ändra det också efterhand när det är så mycket nivåskillnader. Liksom, och det kräver... Ja, stora omtag. Ja, <laughs> De... ja. men det, det har mycket att göra med den fysiska infrastrukturen, eller hur? Ja, men precis. Ja. Men det, Den fysiska infrastrukturen som, som, som... Är liksom, som har separerat ja, och yeah. som gör det svårt, men jag tycker alltså, minst lika viktigt mm. är det mentala. Alltså, att då okay. kom jag ändå uppfattningen att man skulle köra bil överallt mm. och att man skulle ha, ha en bil och framförallt att kanske mannen skulle köra sin bil till arbetet ja. och så var det ju, Ja, men fortfarande på 50 60-talet, liksom många som mm. var hemmafruar. Mm, mm. Och att då hade de ett eget litet samhälle där man inte Just körde det. bil. Uh. Och mannen hade liksom friheten att ta sig därifrån eller till sitt arbete mm, då med bilen. Mm. Eh, och det tänker jag är liksom också ett jätteproblem som hänger kvar. Okay. Den här rätten att ha en bil och liksom bilen det. som norm. Mm. Och så tänker jag, att det, är, jag menar, att det är ett problem därför att jag tror inte att vi kan fortsätta planera städer. För, förutom att de släpper ut avgaser så är det liksom inte en trevlig miljö ofta där det är mycket bilar Nej. utan det är, det är svårt att, mm, att förena. Mm, mm. Eh, och sen tänker jag att det är liksom en så stark orättvis aspekt. Ja. Att, eh, det går, om man planerar samhället för bilar så finns det en stor del av befolkningen som Exakt. har mycket sämre möjligheter mm, liksom att mm. eh, använda och ta sig fram i staden. Ja, och det var där också när, när Sverige började med eh, miljöprogrammet. Ja, precis. Och det, och det fortsatte och så. Men, Sverige har också varit duktiga på att testa olika typer av stadsutveckling, planering, typ ABC-staden eller typ eh, funktionsseparerade områden och så att gång och cykel är där uppe sen här har vi motorvägar. Sen Hammarby sjöstad. Så ändå, vi har producerat eller testat. Ja, men verkligen. Ja, ja nu får man ju verkligen säga att, att det mm. finns liksom exempel från alla möjliga epoker. Liksom. Ja, ja. Men... Eh, Frågan är, nu, nu har vi en stor utmaning och det är själva klimatförändringen. Mm. Eh, och Vi kan inte fortsätta göra som vi brukar göra. Nej. Så hur, hur tar vi in klimataspekten i vårt eh, process? Mm. Vi, jag kan säga vi, vi att vi är inte utbildade inom klimat när vi har pluggat arkitektur eller stadsplanerare eller så det är inte en fundamental del av det som vi har pluggat eller jobbat med. Men nu, vi behöver ta in klimat som en aspekt. Mm. Hur, hur gör vi det? Ja, det är en jättebra fråga. <laughs> um, <clears throat> Nej, men jag tänker att det, um, det är en viktig aspekt, att vi har inte studerat det, men det är ju ändå mm. viktigt att, vi, att få klimatfrågan integrerad i liksom, yeah. alla delar, yeah. och att vi måste lära oss mm. liksom, på olika sätt. Um, och det är där jag tänker att det, att det liksom är igen kanske då ett skifte som håller på att ske mm. nu. Och det talas ju, det finns ju liksom yeah. massa olika handlingsplaner och det, är, ja, det jobbas på alla håll liksom med nya sätt att, mm. att planera. Och där kan jag känna ibland en oro att vi ändå är lite samma spår. Alltså att vi, alla, vi kommer ju ändå från samma anda liksom följer i samma spår. Förstår mm. du att det är lätt att haka på liksom, ett spår som man tror är det rätta? Ah, du menar så... som eh, förra generationen har gjort? Ja, trott, ja. trott att det här är rätt? Ja, precis. Ah. Ja. Och, och att vi tror kanske, nu är vi jätteinnovativa och tänker något nytt, men alla tänker ungefär samma kanske. <laughs> <laughs> förstår du? Att det, jag liksom... förstår, det, för jag tänker också, jag funderar på det också varje gång jag jobbar på ett projekt. Jag, jag tänker kanske om, om 60 år eller 70 år, det kommer att planera och säga, ja, men nu behöver vi lösa problemen som ja. förra generationen har skapat. Ja. Nej men precis, jag tänker det är det man får vara liksom ändå ganska ödmjuk. Mm. Och, eh, tänker också vara och tänka alltså, ödmjuk tillbaks också, att försöka se ändå vad det var man ville uppnå i tidigare, ja. med tidigare planeringsideal. Mm. Och eh, ja, men ett problem, liksom, som ett, ett av de här problemen som jag tänker att vi måste mm. alla jobba med, det är ju synen på marken och naturtillgångar som en oändlig resurs. För det är det ah, ju inte. No. Vi, måste liksom, mm. vi kan inte bara ha den här imperialistiska synsättet mm. att vi kan ta vilken mark som helst och, och mm. göra vad vi vill med den. Mm. Utan vi måste vara rädda eh, om marken. Och yeah. framförallt den orörda marken är ju liksom en jättestor resurs. Mm. Men Ma Martina, för grejen så här. Vi, vi behöver bygga bostäder, kontor och så. Vi växer som population. Eh, och vi går redan minus att vi behöver fler bostäder. Eh, och samtidigt, du säger att vi kan inte bara ta hur som helst och så, det är begränsat naturresurser och mark. Men hur, hur får vi ihop ekvationen? Ja, ja men då tänker jag att liksom, man ändå ska vara mycket med det vi har gjort eh, ganska nyligen, <laughs> när vi har planerat. <laughs> då är någonting som vi har gjort bra, det är ju ändå att vi har planerat, liksom, försökt förtäta mm. och ändå på något sätt planera liksom, att bygga nya bostäder nära befintliga och nära mm. befintlig service mm. och nära kollektivtrafik. Eh, och det tänker jag är en stor vinst, liksom, att man inte har byggt på helt Bitta, nya ställen ja. som kräver liksom, ny, helt nya vägar mm. och jättemycket ny infrastruktur. Ja. Det gör vi såklart också. Men det har ändå funnits en idé om att vara resurseffektiv på det sättet. Att förtäta istället för att bygga nytt långt ifrån befintligt. Ja, och kunna utnyttja liksom, befintlig infrastruktur. Mm. Och det tror jag att det får vi ta med oss liksom, yeah. Och bygga vidare på i mycket mm. högre grad. Mm. Um, och jag tänker, alltså, det, jag har inte kommit på en lösning på det här, men jag bara tycker att det är en <laughs> intressant parallell till 1910 och 20-talet och, mm. och Per-Olof Hallman som jag pratade yeah. om. Att de stod också inför utmaningar med växande befolkning och liksom yeah. bostadsbrist. Och så, ja, jag tänker att det, det går liksom att kombinera, att det bara kräver att man skruvar till det lite extra. Mm. Och för Stockholms del så, så tänker jag att, ja, men dels att, man kanske man har ju fundera på bostadsmålet som har funnits i Stockholm, och mm. förlängt tiden ut till 2035, mm. 140 000 bostäder. Eh, men det skulle vara intressant att se om den prognosen fortfarande håller, liksom, för att det, inflyttningen är ändå mindre nu i staden. Eh, mm. Men utöver det yeah. så tänker jag att eh, i första hand måste man ju se alla befintliga byggnader som redan finns, samma resurs. Och, och, och göra om dem till bostäder? Eller ja, precis. Alla kommer inte gå att no, göra om till bostäder. Nej. Men eh, det där jag tänker att det är liksom någon typ av mindset. Mm. Att eh, i första hand se mm. vad som finns. Eh, för någonting som kanske inte har varit så bra nu senaste, mm. sen alltså, nej, alltså senaste tio åren kanske. Okay att det har varit ganska lätt att riva byggnader. Alltså när markpriserna i Stockholm varit så himla höga mm. så har det varit ganska lönsamt att riva byggnader för att kunna bygga mer på samma yeah, fastighet. Yeah. Och då har man ju de senaste åren rivit byggnader som fortfarande fungerar. Liksom. Mm, precis. Eh, och det tänker jag att vi mm. inte kan fortsätta med. Utan det... Är det på grund av uh, att det är mer waste of material? Eller... Ja, precis. Att det är eh, både material, mm. men också varje byggnadsprojekt kräver ju liksom enorma resurser i, Just det. i arbeten mm. Mm. och maskiner och mm. gatuarbeten som måste göras om. Och, Just det. Eh, och att det också har varit att man liksom kanske inte ens har ställt sig frågan, så här, skulle vi kunna göra om byggnaden? Mm. Det har inte lönat sig. Alltså man, har kanske, man har inte ställt för det, för det har, man har direkt kunnat se att det inte är lönsamt. Det är kanske mycket... kompetensen fanns, men det är ekonomiskt det är mer mycket mer lönsamt än att Exakt. programmera om kanske eller ja, renovera. Re Jag vet inte. Mm. Precis. Mm. Mm. Men om, om, Martin, om, om vi förtätar staden, eh, då betyder det att vi tar anspråk mark eller andra funktioner, att det blir, mer, det blir mindre öppna ytor och så. Försämrar inte det kvalitet, alltså livskvalitet? Eh, jo, alltså, till det, tänker ja. anspråk, ja. det är det jag tänker om man tar ytor i anspråk. Det får man ju vara rädd om. Mm. Eh, jag tänker i, i första hand får man ju liksom använda byggnader som finns ja. och sen eh, där det fortfarande finns stora ytor med markparkering till exempel. Mm. Eller det är de där, där som marken är... redan är använd till yeah. olika saker. Yeah. Att där finns det ju en, en stor potential liksom i, mm. i använda mark. Mm. Och det har man ju kanske gjort ganska mycket i Stockholm, men det, yeah. det, det finns ju ändå kvar liksom mm. fortfarande. För, för att om, om någon i framtiden tittar tillbaka på det som vi gör och planerar i de här senaste åren, vad är det som kännetecknar det vi gör? Är det fokus på rivning eller förtätning? Om du, om du tar upp typ sådana element som Ja, men jag, jag tänker att det är liksom det här att det har inte funnits någon översikt över det som görs. Okay. Utan att det är, dels så finns det liksom inte så jättemycket stora områden kvar att planera och bebygga. Mm. Men förutom det så har ju marknaden fått styra ganska mycket. Där man hittar en tomt mm. så vill man bygga på den och så får man kanske godkännande och pröva det i en planprocess. Okay. Och då tänker jag att idealet är liksom det här lite plottriga, så att det ska vara ganska olika grejer. Man struntar i sammanhanget ganska mycket. Varje byggnad, ja men det här ska bli en... Mm. Eh, destination och landmärke. Ja men precis, ett landmärke ja. liksom, i varenda byggprojekt innersta, <laughs> bara, okay, okay. <laughs> Det är sant faktiskt. <laughs> det är sant. Samma här, varje projekt jag har varit med. Det här ska bli landmärken. Ja, eller hur? Eller hur? <laughs> hur många ska Det kommer att gå vilse bland landmärkena. <laughs> mm. Nej, men precis. Att jag tänker att det är kanske någonting som präglar vår tid, att varje mm. projekt, att det här är liksom unikt och det här ska framhävas. Liksom. Mm. Och det är för att det är, alltså, det är ett nytt tillägg. Eh, ja. Och mot tidigare då, när man kanske planerade för flera kvarter åt gången. Och, och... Mm. synkar ihop allt. Ja, typ. men precis. Mm. Men eh, även när man har kunnat gestalta flera kvarter. Samtidigt så har det ju länge funnits ett ideal om att det ska se olika ut. Mm. Även om det är samma fastighet så ska det se ut som att det är massa olika. Mm. Mm. Och ja, det är kanske inte alltid är positivt, tänker jag. bara för sakens skull. Yeah. Yeah. Om, du, om du kommenterar arkitektur i Stockholm och så, um, vad, vad, hur, hur vill du kommentera det? Uh, jo, men jag jag tänker att det skulle behövas en mycket större ödmjukhet till omgivningen. Att det liksom är stads, stadsplaneringen skulle få ett mycket större utrymme. Okay. Att se till sammanhanget. Mm. Både det sociala okay. eh, och det estetiska sammanhanget som det här tillägget och som man gör, mm. kommer in i. Så är det inte så mer anpassat till uh, lokalt samhälle? Det är mer som en landmark sticker för sig själv eller på vilket sätt? Ja, Adelmikhet. när jag tänker på ödmjukhet, liksom, både i vad, vilka sociala funktioner skulle behöva eh, kompletteras, eller skulle man behöva komplettera med i det här området? Mm, mm. Och det är det som är det svåra när det är enstaka projekt, att den, en ah. enskild byggherre vill inte stå för det. Liksom. Mm. Men eh, ja, jag har ingen lösning på det, liksom. jag tänker att det ändå är ett problem, att mm. inte, man har kunnat göra det. Eh, och när man har byggt, som man ju också har gjort mycket i, stan, i Stockholm nu på senaste mm. 10-20 åren, i grönområden. Att det inte heller finns en, liksom en, en sammanhållen analys av mm. vilka konsekvenser det får för stadsdelen när man liksom bygger på tio yeah. olika parkområden. Mm. Liksom, en yeah. Och om vi går tillbaka till, till klimataspekten, hur, hur kan vi göra som stadsplanerare i tidiga skeden? för att planera för mer klimatneutrala städer och så. Jag tänker att en jätteviktig aspekt är att verkligen ha med sig klimatfrågan liksom supertidigt i processen, mm. när en kommun bedömer om det är lämpligt att exploatera på den här platsen. Okej. Okay. Så ja, men då, då kollar man liksom på en rad aspekter och där har ju klimatfrågan inte funnits med. Mm. Och den tänker jag att man skulle behöva med. Och den kanske går hand i hand med mm. andra aspekter som man ändå lyfter. Mm. Um, men det kräver ju också att det finns kanske ett, ett större område som man ser över okay. för att kunna jämföra. Mm. Skulle det vara mest lämpligt att bygga en ny byggnad här på den här ja, tomt B eller tomt A? Mm. Och det har man ju sällan då, i liksom, alla fall när det är privat så vill ju de såklart bygga på sin tomt. Yeah, yeah. Men, uh, men någonstans i den liksom, supertidiga processen så skulle man behöva ta med klimatfrågan i bedömningen. Är det möjligt att bygga här överhuvudtaget? Mm. Eller kan vi hitta en annan plats för ja. det här ändamålet? Ja. Um, ett, två, två följdfrågor. Först, för våra andra lyssnare kanske som är inte är insatta i planering. Vilka andra aspekter tittar man på när man gör en bedömning? Typ? Um, det första är översiktsplanen, skulle mm. jag säga. Mm. Alltså vad kommunen har i sina strategiska dokument pekat ja. ut ska hända på den här platsen. Mm. Uh, och då, där ser man ju ofta ganska tydligt, liksom, ska det förtätas yeah. här eller är det ett viktigt grön stråk liksom, eller ett ekologiskt samband som inte får brytas? Och det, alltså det är en utgångspunkt. Mm. Och sen kan ju, i Stockholm i alla fall, har ju ofta vägt ganska tungt um, ända, alltså, vikten av att få till nya bostäder. har tungt okay. uh. så att då, då har man ändå mm. kunnat yeah. ibland förbise mm. uh, vissa mm. andra. Men det första är liksom kommunens intention. Ja. Vad va har man endast strategiskt sagt att den här mm. platsen ska bli och vara? Ja. Eh, men sen är det också liksom, vilka möjligheter det finns att, att göra en bra, vad man nu om man ska göra en skola. Vilka mm. möjligheter finns det att göra en bra skola här? Bullrar det väldigt mycket? Finns det möjlighet att ta sig ut med kollektivtrafik? Ja. Ja. Eh, finns det behov av en skola här? Liksom? Mm. Det kanske var ett konstigt exempel med skola, <laughs> men att bygga det här antalet bostäder här då, Skulle få ja, ja. liksom, få plats, är det det som ska mm, vara här. Mm. Eh, och då tänker jag att om det skulle vara en tomt som, mm. har, som inte är en tid tidigare, där det står många eh, gamla träd till exempel som binder kol. Mm. Då, då skulle det bli liksom ett argument för att, ytterligare för att den tomten inte är lämplig. Mm. Okej, okay, så det här nu är du inne på klimataspekten eller? Ja, precis. Yeah, yeah. Vad, vad, vad mer kan man titta under själva klimatparaply som är kopplat till, ja, när man pratar klimat? Ja, och då, då tänker jag att det är liksom, ja men för, bygg, för byggnation så finns det liksom, känns det som att det är en eh, revolution som håller på att ske nu. Okay. Eller det kanske är i vissa kretsar i alla fall. Men händer det händer jättemycket liksom i cirkulärt byggande. Alltså om man inte har i första hand ska vi återanvända en byggnad liksom, yeah. som den är. Men mm. om det inte finns en byggnad så upplever jag att det händer jättemycket mm. tekniskt. Yeah. Med både kunna återanvända material, mm. men också klimatsmarta material av olika slag. Mm. Det känns som att vi är på god väg liksom, yeah. att eh, jobba på ett bra sätt mm. där. Så tekniken och kompetens och skills har vi. Ja, För byggnation. For, uh, och sen yeah. tänker jag för yeah. marken. Där känns det som att vi har kommit inte lika långt. Okay. Och där tänker jag att det är liksom, återigen i, i planeringsskedet, mm. att se hur nivåskillnad, alltså att inte behöva spränga, schakta så mycket. Okay. Hur minimerar man det? Liksom? Mm. Behövs det en ny gång och cykelbana exakt här? Eller kan man använda den som redan finns, fast i en lite längre omväg? Mm. Ja, jag har inte sett, alltså, ibland tänker jag att det är det där mindsetet, att vi kan göra vad vi vill med marken. Mm. Eller måste vi kanske, Det kanske inte blir det bästa, men ah. sparar oändligt mycket resurser att mm, mm. återanvända någonting som finns. För att förändra den här mindsetet, vad behöver vi? Jag tror att vi behöver kunskap om vilka klimatvåld vi har, mm. vilka möjligheter vi har att uppnå dem okay. och vad det krävs av varje enskilt projekt för att uppnå klimatmålen. Mm, mm. Och vi ser ju nu att, det är liksom, att vi i Sverige uppfyller inte, kommer inte uppfylla ett enda sådant klimatmål. No. Um, så att, ja. Det, det beror på liksom vilken roll man har. Ah. Beroende på vad man kan göra. Men, um, ja. Hur, enkelt, det... hur, hur, hur blir vi duktigare på klimat. Jag tänker, nu pratar jag mer om, om oss som jobbar i, i planeringsroller, arkitektur, landskap och så. Hur, hur utbildar vi oss att bli duktigare på, på de här frågorna, som är superviktiga? Jag tror, jag tror att det viktigaste är att vi pratar med varandra och mm. kollar på projekt som ligger i framkant och försöker, liksom, i våra projekt, ha det lite längre. Mm. Kollar utomlands också, mm. lyfter blicken liksom och ser. Um, jag är jättenyfiken på det som händer i Paris, till ja. exempel, som man har läst om. Om mm. um, gröna skolgårdar, där man nästan inte hårdgör alls längre på skolgårdar, mm. utan jobbar jättemycket med vegetation och genomsläppliga material. Mm. Mm. Um, ja, att se liksom att det går. Yeah. Men sen behöver man såklart också stöd för att kunna genomföra mm de typerna av förändringar. Men jag tror att det är liksom genom att prata med varandra som vi kan komma på de här nya mm. lösningarna. Mm. Du är också en, en del av Klimatarena Stockholm. Vill du berätta mer om det? Ja, på eh, tal om inspirera varandra och Ja, men precis. Det, det är verkligen till för det, det forumet. Liksom. Jo, men jag har ett jätteintressant spännande uppdrag som är eh, som arbetsgruppsledare heter det. Mm. För en grupp inom Klimatarena Stockholm. Som är anläggningsgrupp, en anläggningsgrupp. Yeah. Och Klimatarena Stockholm är ett initiativ av Länsstyrelsen och Regionen. Mm. Alltså Länsstyrelsen i Stockholm och Region yeah. Stockholm. Eh, som ska vara en arena för eh, utbyte och eh, erfarenhetsutbyte och dialog. Mm inom byggbranschen då har man börjat med. Okay. För att se hur vi kan uppnå klimatmålen. Och där finns det liksom, sen en tid tillbaks, olika grupper som jobbar med byggnation. Mm. Och sen i, i våras så startade vi den här anläggningsgruppen då. Mm. Som jobbar med allt ifrån liksom ledningsdragningsprojekt ja. till grundläggning och iordningställande av mark inför bostadsbyggnation till exempel. Mm. Ehm, och det är jätteintressant för det händer så mycket liksom, där. Och, okay. eh, och det, är, det finns så många aktörer som är så kunniga och okay. eh, är pålästa och har sån koll. Och eh, ja, det är superintressant mm. för verkligen och intressanta diskussioner. Som Men det, är det är må många som är anslutna till den här plattformen? Eller? Ja, nu är det uppe i hundra wow. stycken. Ja. Häftigt. Ja, och det är representanter från hela branschen. Det är både byggbolag, mm. beställare i form av kommuner och regionen, okay. eh, några konsultbolag. Mm, mm. Hur, hur blir uh, man en del av, av, av uh, Klimatarena Stockholm? Är det, det, det är inte person, det är organisation? Det är organisation, ah, precis. Ja. Och då skriver man på ett klimatlöfte liksom, för okay. dem. Men, uh, vad, ja. vad, vad betyder det? Eller vad finns i... Klimat. Ja, du, det har jag inte jättebra koll på, men det är att man ska eh, halvera klimatpåverkan ah. till ett visst står Nu kommer jag inte ihåg, det är ett visst ja, hårt ja. ah. Men, men när, du, när du berättar så upplever jag att det är många aktörer som jobbar aktivt med, och, och med, med klimatfrågan inom bygg och anläggning och så. Eh, men det bet, betyder det att det är billigare nu att göra de här typerna av metoder eller nej, att de satsar pengar bara för att jobba mer aktivt? Jag, jag tror faktiskt inte att det är billigare, men mm. jag tror att det kommer liksom mer och mer krav och branscherna har insett det, att om man ska fortsätta finnas kvar så måste yeah. man hänga på och hänga mm. med i utvecklingen. Mm, mm. Så jag tror att det är den starka drivkraften helt enkelt. Att det, okay. man måste liksom. Mm. Det. Och vilka utmaningar har du, de här aktörerna? Ja, men det är ju allt ifrån regelverk, mm. till exempel hur man tar hand om massor och hur de klassas som avfall mm. eller om de går liksom att använda i projekt. Just det. Mm. Um, men också i planeringen liksom av projekt skulle jag säga att det, är ganska, att, det skulle, att det krävs en liten organisationsförändring hos många beställare. Okay. Um, för att ha en beredskap att jobba cirkulärt, till exempel med massor, då mm. måste man ha en plats att lägga dem på yeah, yeah. och kunna ha dem där under en period. Mm. Och att de behöver synka liksom, mellan olika projekt eh, så, att de så att produktionen sker ungefär mm. samtidigt. Ha, ha, ha. Eh, ja, och det tror jag är en ganska en jätteviktig fråga, men som är ganska stor faktiskt. Att mm. eh, in det går inte att tänka så projektspecifikt, utan man måste ta ett lite större grepp faktiskt, mm. för att klara av att jobba mm. cirkulärt och framförallt och där tänker jag att i de flesta projekt så är det just massorna som är det stora, liksom när det gäller klimatutsläpp. Mm. Och det man behöver ta hand om på ett bättre yeah. sätt. Yeah. Vad ser du för för Vi pratar också om, om kompetens. Så Vilken typ av kompetens eller kompetenser behöver vi för att, klara, för att vi ska kunna klara den här utmaningen? För vi har planering, arkitektur och så. Men vad behöver vi mer? Jag, jag tror att vi behöver liksom en kunskap mer om kanske vad olika material och vad, vilka olika delar i produktionen som eh, har så innebär mm. höga klimatutsläpp. Mm. Um, men sen tänker jag att det också kanske krävs en lite mer spetskompetens. Alltså att på ett sätt om man ska liksom återanvända material och jord och sånt där så kräver det jag vet inte om det är kompetens, men det är liksom djupare analyser yeah. av vad det är för typ av material mm. och om de är förorenade till exempel eller om det är en väldigt lerig jord eller liksom vilken typ av yeah. mark som finns för att kunna anpassa utformningen mm. efter den. Jag tror att många kanske schablonmässigt planerar liksom på ett sätt som är ens ideal utifrån mm. att man bara gör om allting. Yeah. Um istället för att anpassa. Ja, men precis. Att mm. Då behövs det kunskap om vad som finns, liksom, mm. lite, och så kunna utforma utifrån det. Och det. Jag tror att vi har det mm. som mm. planerare och landskapsarkitekter, men vi eh, behöver eh, ta fram det lite mer. Ja, yeah. men vad är bäst? Är det bäst att vi som är arkitekter utbildar oss, får in kunskap och kompetens, eller att vi tar in en annan person, som har fokus på miljö och klimatfrågor? Jag tror att det är ett samarbete som kanske måste till där. Mm. Men det är jätteviktigt att vi som arkitekter och planerare har den kompetensen också. För att, jag tänker att all planering och mm. eh, gestaltning måste ske eh, ur ett klimatmässigt hållbart perspektiv. Ja. Så det går ju inte att hålla på med sitt liksom, mm, utan mm, att mm. ha med sig det. Just det. Och det, jag tänker att det är ju liksom en del av arkitektens specialitet. Mm. Att vi kan ju väldigt många olika saker och vi har en liksom men det är väl vår superkraft att vi kan mm. synka alla de här och ha med oss det liksom och göra en gestaltning som har gjort en avvägning mellan mm. alla de här olika aspekterna. Just det. Mm. Och där ska ju klimatet bara in mm. i ryggraden. Mm. Vad tror du blir det, när, när vi tar in klimataspekten och när vi gestaltar och så, blir det snyggare eller fullare om, om man pratar estetik. Ja, men jag tycker det är en jätteintressant fråga. Jag tycker verkligen det är Jag tror att det Ibland skulle kunna innebära liksom ett lite utmanande <laughs> sätt att <jag> se på <laughs> uh, ja, men Jag måste bara säga att jag, jag tycker att Jag tror att jag valde det här yrket för att jag liksom älskar när det är vackert. <laughs> jag tycker att det, <laughs> okay. det är vackert liksom. Vad är vackert för dig? Ja men Det kan ju vara massa olika grejer. men jag för mig det blir... är det liksom en okay. jätteviktig grej, liksom, att det är okay. vackert. Mm. Um, så att jag, jag tycker såklart inte att du ska göra fula platser, det går liksom inte. Mm. Men däremot funderar jag på om man kan utmana liksom, synen på vad vackert är. Ja. Uh, och då, uh, jo, men då tänker jag liksom att det är till exempel nivåskillnader, hur mm. man tar hand om det. Jag mm. uh, vet inte, om man kan tänka sig en annan typ av terrängen ibland där man kanske helst skulle vilja se i första taget. Mm. Men eh, kanske framförallt när det gäller växtkomposition. Okay. Eh, och då tänker jag, liksom, om man ska ta tillvara den marken som finns, mm. så, det kanske, så kanske det inte alltid är den härligaste, mest näringsrika jord som ger en mm. superstor blomprakt, och liksom, utan ibland kanske det är lite magrare växter som mm. är passar bäst. Och de har ett annat uttryck som faktiskt kan vara väldigt vackert, men yeah. som inte är det man tänker på i första hand. Liksom. Ja. Mm. Så svar på frågan, blir det vackrare eller fulare om man tar in klimataspekten plus alla andra aspekter när man installerar? Ja, men det skulle jag jag, ja, jag vet <laughs> Nej, jag tror den, är, den har liksom, den har inte med det att göra. Ja. Nej, jag måste, man måste kombinera den med mm. en annan mm. aspekt för att det ska bli. Jag tänker att det är det som är lite intressant och klurigt med klimatfrågan. Yeah. Att eh, den pratar ju bara om en enda grej. Mm. Alltså den garanterar klimat, att göra en klimatförbättrad eh, liksom, byggd stad eller mm. plats. Mm. Det garanterar ju ingenstans att det blir en trevlig, mysig, härlig liksom, Nej, plats. Men den kan garantera bara klimatfrågan. Exakt. Ja. exakt. Mm. Och det, ibland är det lite vad ska man, farligt eller svårt liksom, kanske då, att väcka engagemang kring. Mm. För att det är inte så syn, synligt liksom. Mm. Så att jag tror att det är mm. yeah. ja, att du får inte glömma de andra aspekterna helt enkelt. Utan klimatet mm. ska in men vi måste också Fört ha kunskap. Att jobba. Och, ja. mm. För det kan vara, eller kanske så man får en bild av att om man jobbar med fokus på klimat då tappar man andra aspekter, den här med socialt och så. Så kanske produkten eller platsen blir Serverar mer, behov av, serverar mer klimatutmaningar än människan, eh, hur trevligt det, det ska vara och så. Ja, nej men precis. Mm. Jag, tror att, att, eh, jag tänker att det går ju inte bara att tänka... Det är klart att man skulle kunna ta fram en utformning för en plats som är allra, allra bäst ur klimatsynpunkt. Yeah. Yeah. Men så är det ju liksom med alla andra frågor, att man gör ju en avvägning hela tiden. Mm. Eh, det ska ju ändå vara en trevlig och fin plats. Annars finns det inget syfte liksom, eller, med att skapa den. Tänker jag. Då är det mm. bättre att skita i det. <laughs> För jag tänker så här. Alltså, i, i dåtiden har man fokuserat mycket på material, på tekniska lösningar, på byggnader och så. Eh, och har man, man har missat människan, upplevelsen. Mm. Så nu när vi, kom, när vi pratar klimat, så som du sa, att bäst att kombinera ihop klimat med andra aspekter. Ja. Kanske prioriteras och så, men inte på ett sätt att man bara fokuserar på just klimat, för då skapar vi ett till problem. Att en plats eller ett område som inte är riktigt anpassar anpassat till människor. Nej, men 100 procent. Mm. Och jag tänker att på ett sätt så blir det inte det heller hållbart klimat. E för att om det är en plats som inte fungerar mm. så kommer ja. man behöva bygga om den. Liksom och det. Mm. <laughs> Nej, så jag, jag håller med verkligen 100 procent. Ja. För, för, ja. för internationellt finns många sådana här stadsdelar som är typ Um, vad, vad heter de? Typ Carbon Zero, mm. som är självförsörjande och så. Men det är inga människor som bor där. Nej. Det finns bara byggnader och gator och så, men det är ingen som är där. Nej. Så okej, okay, man kanske har uppnått att den är självförsörjande, producerar el och så, men samtidigt, man har byggt så mycket och lagt så mycket tid och resurser och så, men det, det används inte. Nej, men precis. Mm. Nej. Nej. och det är... Det funkar ju inte. No. Att, nej. Jag tänker att det är jätte, jätteviktigt mm. att, att liksom, Kanske snarare så här, ta chansen när vi ställer om, att göra ännu mer Att vi hakar på klimatet som ett, liksom, I... en vind att flyga med i, i, det här mindshiftet. Ah, ah. Men i den så måste kanske ännu större fokus läggas mm. också på de sociala aspekterna, människan och biologisk mångfald. Yeah. tänkte jag också. Mm. Att det, när vi ändå håller på och göra om vårt synsätt så ja. ska vi göra ännu bättre än mm. vi har gjort hittills. Vi, på Urbanistiska podden pratar vi om vad kan vi göra bättre, men också vad ska, ska, behöver vi sluta göra? Så jag ställer frågan till dig, som stadsplanerare, vad behöver vi sluta göra? Men du är också landskapsarkitekt, så jag kommer också fråga. <laughs> Han är båda. Uh. Som stadsplanerare, eh, ja, men då måste vi sluta liksom, tänka att vår första idealbild av den här platsen är den rätta. Mm. Att kanske backa ett steg och liksom, se hur kan jag är bäst vara på det som faktiskt finns. Okay. Mer ödmjukhet. Ja. Oh. Mm. Något mer som <laughs> <laughs> um... Ja, jag kan ju önska att, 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 att exploateringstalet, liksom, exploaterings, att det skulle kunna finnas en lite större balans mellan hur mycket som måste byggas och mm. de värden som vi kan skapa genom att ibland bygga lite lägre och ah. ha lite mer grönytor mellan mm. husen. Hur, får vi, hur kan vi räkna på det? Alltså hur... Så kan vi sätta ihop en ekvation? Ja, det är det. För att se värdet. Ja, det, det, det är ju svårt liksom. Mm, mm, Jag tror inte att det går att ha en, en siffra en sån, på det. Exakt, liksom. ja, Nej. Ja. Men eh, kanske mer att det handlar om att värdera upp yeah. de andra värdena. Och sen finns det ju mm. många andra i projektprocessen som mm. pekar på ekonomi och ja. andra viktiga faktorer också mm. såklart. Men, eh, vad tror du om den här, äh, många pratar om det kan vara en sån koldioxid som valuta. Äh, vad tycker du om det, om, om själva konceptet eller idén att man kan också se koldioxid som en valuta precis som pengar? Ja, okay. ja vad intressant. Är den realistisk? Um... Ja, nej, jag, vet, jag vet faktiskt inte. Mm. Alltså på ett sätt skulle man ju tycka att det var intressant för att eh, ibland så krävs det någonting hårt att ställa emot det ja. hårda faktum att mm. markpriserna är väldigt höga och det mm. krävs en viss exploatering. Mm. Um, så att ibland önskar man ju att det liksom fanns något hårt, lika hårt att sätta emot så att säga. Mm. Men frågan är om andra värden kan förlora på det då liksom. Ja. Alltså att man blir lite för blind, lite mm. blind och mm. tänker bara klimat. Mm. Liksom. Mm. Uh, och sen tänker jag att det också... Ja, men att den, det kan finnas en fara att separera den frågan allt för mycket från de andra okay. uh, när det kommer till stadsplanering. Mm. Uh, ja, jag tänker att den bästa staden är liksom en sammanvägning av de olika ah. behoven och förutsättningarna. Mm. Mm. Okej, okay, så för planerare, mer ödmjukhet och kanske det här med exploateringstalet jämfört med andra värden. Ja. Mm. Vad, vad, vad ska landskapsarkitekterna sluta göra? <laughs> så sluta tänka att du tar in ny jord i varje projekt. Ny jord? Ja, om den inte är förorenad så. Ska... Men då vill, du, vill du utveckla? Ja, men ofta när man ska anlägga en park så är det lättaste att liksom, föreskriva, heter det, eller beskriva det, att man ska byta ut den jorden som är på en plats. Aha, alltså ta, ta bort det ja, som... Man tar bort som... den. What? Ja, okay. kör, bort, kör bort den. Okay. Den blir avfall. Aha. Och så tar man in ny jord. Yes. Och då finns det liksom en beskrivning för hur exakt hur den jorden ska vara uppbyggd. Och det är så mycket lättare att föreskriva det i sina projekt. Aha, och vad hämtar man nyjordet Ja, oh, det är en jättebra fråga. Det är liksom, den produceras och är ibland inte jättebra, men det är liksom en jättestor okay. klimatkostnad att producera den där jorden. Sjukt. Ja, det är sjukt? Jag visste inte det. Ja, nej. Wow. Så det tycker jag är steg ett, att liksom i verkligen, verkligen undantagsfall mm. ta in ny jord. Att verkligen försöka anpassa platsen och växterna utifrån den befintlig jord som finns. Wow, okej. Okay. Men varför kör man bort befintlig jord? Är det för att man har inte man vet inte vad som finns exakt. i den? Och ofta vet man, inte exakt, ja, ofta undersöka. vet man inte. Dels om, det är, om, den, är, om den har olika gifter, liksom. det brukar mm. man ju kolla såklart. Mm. Men ibland, så om det indikerar att det finns på ett ställe, så kanske man tar bort all jord för säkerhets skull, istället yeah. för att prova på flera ställen. Mm. Men framförallt så vet man sällan den exakta jordkvaliteten. Aha. Och det kräver också kanske att man, gör, eh, att man tar prov liksom, på många, många ställen, för det kan ju variera, yeah. både på djupet och liksom, på olika delar. Mm. Att någonstans är det mer jordigt, någonstans är det nästan bara sand, någonstans är det lera. Liksom. Mm. Så att det kräver ju liksom mycket mer jobb initialt. att yeah. få... Det är så att få projektledaren då, eller beställaren att mm. ta de där jordproverna. Och sen vet du vad man ska göra med de där analyserna. Och... Mm. Alltså det är inte lätt. Men det är ja, för det som det är, är problemet, att det är så mycket lättare att bara... Precis. Ja. Ja. Det är som typ, att riva byggnaden. Det är mycket lönsamhet. Ja, men precis. Ja, exakt. Ja. Ja. Men det är så häftigt att du kan planering och sen landskap. Så du, när du planerar, du kanske kan ha, har mer koll på vad som händer efter planering, med själva urban design och så. Ja, men det är, det är en jättefantastisk right? eh, liksom fördel. <laughs> du ser mer att du kan läsa framtiden. Och <laughs> ja, men jag förstår liksom vad, som att, händer, eller vad, vad det innebär näst, exakt, att kunna jämföra. Ja. Att det är lätt att tänka så här, ja, men här, det här trädet går ju att spara. Liksom. Det får mm. man ju bara. Och sen när man vet hur det är när maskinerna kör dit och liksom hur ja. man brukar se ut på en arbetsplats och hur man... Det är, Finns det finns inga garantier liksom, ja. att det går. Men framför allt måste jag säga att höjdsättningen har Jobbig? Att, nej, nej, men Eller? att jag har lärt mig så mycket. Aha, från höjdsättningen? Från, ja, när jag, när jag har suttit och försökt lösa höjdsättningen i planer som andra har gjort. Ah. Eh, så att det ska vara Ja, ja. det tänker man ibland, varför <laughs> gjorde man så här i planen <laughs> Vad ser du fram emot alltså, under 2024? Vad Är det något intressant som kommer hända? Ja, men alltså klimatarenan känns som att den bara växer och växer. Mm, och det liksom kommer ju såklart en miljon nya frågor för varje ny fråga. <laughs> <laughs> man tror att man har kommit ja. på. <laughs> Så att det känns jättespännande mm, faktiskt att mm. se vad vi kan göra där och liksom få till alla de här samtalen. Och, ja. Är det mer att producera kunskap? Och i, eller är det, gör ni projekt också? Hittills har det varit träffar liksom, med erfarenhetsutbyte ah, på olika sätt. Ah. Men vi hoppas att vi också ska kunna dokumentera det på yeah. olika sätt. Kanske ta fram någon latunn. Mm. eller att det kan också kanske bildas olika utskott som fokuserar mer på en Just fråga. Mm. Så där. För att äm, ja, men anläggningsfrågan är ju jättestor. Liksom. Mm. Alltså det är både så mycket olika typer av projekt beroende på om det är en liten yeah. förskolegård eller om det är ett stort mm. jag inte, ledningsprojekt. Men, och det är också olika skeden. Liksom. Ja. Att man som redan i planeringsskedet kan jobba med frågan. Mm, mm. Och eh, nu kanske vi fokuserar mest på skedet. Och se hur okay. man jobbar där. Mm. Ehm, så att det skulle verkligen behövas. Mm. Att, att det fanns Mer, fler grupper. Fokus, liksom, ja. Och kanske ja, Också för att kunna attrahera. Så att om man jobbar med planering så kanske man inte är jätteintresserad av hur man krossar sten på plats. Liksom. <laughs> <laughs> ja, det är kanske är viktigt också, men, men, äh, att det går. Men ja, att, det, ja. Ja, att det är ändå lite andra frågor och andra... Mm kollegor man behöver prata yeah. med. Intressant. Mm. Och eh, innan vi går till del två av samtalet som kommer handla mer om, om, om dig. Eh, vad behöver vi tänka på extra nu när vi planerar städer med fokus på klimat? Vad, vad ska vi tänka på? Eh, ja, men att, att se liksom det som finns som en resurs. Okay. Det som finns på platsen är, mm. och att hur kan, hur kan vi använda det. På mm. bästa sätt. Spännande. Och eh, om vi börjar med del två, ta oss tillbaka i tid, berätta mer om eh, Martina. Eh, var du upp, född, uppväxt, hur var din barndom? Vi, vi följer din resa från barndom fram till idag. Okej. Okay. Ja. Eh, jo, men jag, jag, är, jag, är, jag är född i Lund. Eh, och eh, när jag var ett år så flyttade vi till Argentina. Häftigt. Ja, eh, ja men det var ganska häftigt. Jag kommer inte ihåg den flytten, men <laughs> <laughs> Men jag kan tänka mig alltså, eh, Min mamma kom hit till Sverige från Argentina som politisk flykting. Yeah. Och här träffade hon min pappa. Mm. Och så föddes min syster och jag. Ja. Yeah. Och sen när diktaturen föll i Argentina 1984, då var jag ett år. Mm. Och då så åkte vi dit, för att min mamma hade liksom lämnat ja. landet under väldigt mm. liksom svåra, eller jobbiga, omständigheter. Vilken mm. stad? Till Buenos Aires Fint. flyttade vi. Mm. Precis. Så där bodde vi tills jag var sex år. Okej. Okay. Och alltså, jag tänker att att det där, alltså jag flyttade ut till Sverige då, så har jag bott här sedan, Jag har varit tillbaka efter gymnasiet, ett år i Argentina. Okay. Till lite, till Men jag tror ändå att det, att det har präglat mig ganska mycket. Att jag älskar storstäder. Mm. Jag bor i Sverige, så är det en fantastiskt vacker stad, yeah. med för sig mycket boulevarder mm. och trädkantade äh, gator. Yeah. Och ett perfekt rutnätsmönster, så det är väldigt lätt att hitta. Mm. Okay. Och det, jag har skitdålig liksom, orienteringsförmåga. Så. <laughs> så tror jag tror att ja, det är perfekt för mig. Liksom, man kan räkna kvarter verkligen. Minns du alltså, i de här sex åren om du, hur du lekte och så? Ja, men jag, kommer, alltså, jag kommer inte ihåg jättemycket, men jag har vissa mm. brottstycken. Ah. Jag, kommer, jag kommer ihåg vår lilla lekplats där vi brukade ah. leka. Jag kommer ihåg att det fanns en, en liksom, liten affär där de sålde färsk pasta. <laughs> Golvet i den affären som var så här, golv i mm. svart och vitt och lukten där liksom. Det var väldigt tydligt. Wow. Och att åka buss eh, genom stan. Fint. Ja. Mm. Och sen, du fly ni flyttade till, familjen flyttade tillbaka till Sverige. Ja, precis. Var det också i Lund? Eh, nej, då flyttade vi till Stockholm. Mm. Och du började eh, grundskola och gymnasium. Ja, precis. Ja. Hade du typ för jag tänker, hur fick du intresset till själva landskap och stadsutveckling? och så? Jag tror, alltså ifrån början så var det egentligen blommor som jag älskade. Okej. Okay. Fint. Min familj har ett sommarställe i Blekinge yeah. som min farmor och farfar köpte på 50-talet. Mm. Så där var vi på somrarna också när vi bodde i Argentina. Och vi åkte Aj. till Sverige, då åkte vi dit. Okay. Och för mig var det paradiset liksom, att åka dit. För det, var, det är ett hus som är superfint precis vid havet. Wow. Och eh, det var liksom farmor och jordgubbstårtor. Och liksom, mm, God mat. Ja, men precis. Det är paradis. Och det var Sverige för mig. Liksom. <laughs> ja, och sen, ja, ja. Eh, men där så, eh, ja, men så hade jag liksom lite blomsterland med min farmor. Och, mm. och jag tyckte det var jättekul att planera de där på våren. Liksom, vad ska vi plantera för blommor? Ah. Eh, så att jag, ja, jag tyckte att det var väldigt kul liksom, mm. att hålla på med det där. Yeah. Eh, men det var ju blommorna framförallt som jag tyckte som, var fint liksom, ja. och, och roligt. Så när du var på gymnasiet och sen blev det tid att bestämma vad ska du plugga vidare, var det tidigt för dig? att? Ja, men alltså, när jag var sju så bestämde ah. jag mig att jag ska bli landskapsarkitekt. Och du visste att det finns något yrke som heter landskap? Nej, jag, alltså, det är ju faktiskt en jätteintressant fråga, att jag visste inte det. Utan mm. eh, Min familj eh, hade en vän som tyvärr gick bort i mm. så här hemska tsunami, i Thailand. Oh, yeah. Men hon var arkitekt. Okej. Okay. Och hon brukade passa mig med okay. och min syster. Och någon gång så pratade vi om det vad ska det bli när det blir stor? Yeah. Och då sa jag, men jag skulle vilja rita trädgårdar och parker. Okay. Hon bara, då ska du bli landskapsarkitekt. <laughs> och jag bara, <laughs> okej, okay, tack! Då vet jag. <laughs> alltså, wow! <laughs> ja. Så intressant. Ja, men jag är så tacksam att ja, hon, att hon eh, berättade <laughs> det. Men det är också att du var också. Du jag vill rita. <laughs> Häftigt. Ja. För jag, jag visste inte. Alltså, I mitt hemland Irak, vi har inget sånt landskap. Vi har arkitekten som kan vara landskap, kan vara planerare och allt möjligt. Um, ja, men det finns ju inte på många ställen. Det är mm, ju... ja. Så när, när vi åkte till Sverige, alltså, det var typ... När jag började plugga till eh, stadsplanering då upptäckte jag att det finns något som, är, som kallas för landskap också. I och för sig, jag har inte googlat. Men det är intressant att det också finns en nisch inom arkitektur just till de här frågorna. Ja, men jag tycker att det är jätteintressant. Mm, mm, mm. Och jag tycker att det är ett stort problem faktiskt inom vår bransch, att det är ju väldigt få personer som har liksom härkomst utanför Norden eller utanför Sverige. Mm, mm. Och jag tror att det hänger ihop mycket med det, det finns ju inte som yrke. No. i många länder, eller att det kanske handlar mer om agronomi. Alltså det, jo, men landskapsarkitekturen är liksom ah. att det inte finns riktigt. Mm. Men det också speglas på, på städer också. Att, att kanske man, de som planerar och ritar har inte kompetensen av, av landskapskompetensen. Nej, men Det är precis. därför det är mycket hård ja, verkligen. Så jag tänker på, mitt, på på Bagdad som är huvudstaden. Där bor 7 miljoner, 57 miljoner tror jag. Det finns knappt ett träd och det är för att det är, där är bara typ arkitekten, husarkitekten som planerar mm. eh, och staden. Och så. Mm. Så, Okej, okay, så det var så du började vägen mot eh, landskap. Eh, och du pluggade i Sverige? Ja, mm. precis. Um, men jag vill bara berätta också, sen yeah. var det liksom ändå ganska mycket det med blommorna som jag tyckte var väldigt intressant. Och när jag var tolv så var Carl von Linné min idol. <laughs> och jag gjorde herbarium på somrarna liksom, och jag tycker, jag drömde om att Arling. vara här. Ja. Jag tycker det är väldigt kul att tänka kan som tolv år. Vad är din favoritblomma eller växt? Mm. Det vet jag faktiskt inte. Mm. Det är säsong. säsong. Ja, men precis. Mm. Mm. Kanske någon typ av ängs. Liksom. Ja. Jo, nej men, nej men så det var liksom ganska ja. klart för mig att jag ville hålla på med något sånt. Men sen så flyttade, efter gymnasiet så bodde jag i Argentina ett år. Okay, fint. Mm. Och, det, och det året var två år efter en ekonomisk krasch i, i Argen Argentina. Okay. <laughs> och um, så det var tufft. Det var jättetufft mm. och uh, jag tyckte det var också väldigt spännande, för det var också, liksom, apropå det här med att en ekonomisk krasch, alltså att det leder till nya ja. möjligheter och nya mm. idéer. Och då var det, alltså det var ju jättejobbigt och hemskt för liksom alla och det var fruktansvärt för landet. Men yeah. någonting positivt var att det var många fabriker som hade tvingats lägga ner mm. som blev återtagna av arbetarna som bildade kooperativ och fortsatte bedriva produktion. Okay. Och det tyckte jag var jätteintressant. Yeah. Så då liksom var jag mycket mer inne på att läsa ekonomi mm. och hur samhället fungerar. Ah. Så att då höll att jag på. För att hänga med vad som händer och så. Ja, men precis. Wow. Ja. Mm. Så att när jag åkte hem så var jag så här, men då pluggade jag nationalekonomi. Då bara, det här är jätteintressant och <laughs> jag förstår ett lands... Wow. Ja. Men sen så kom jag på att det var liksom ändå landskapsarkitekt. <laughs> det var inte lite... så mycket blommor i... <laughs> <laughs> Nej, exakt. <laughs> <laughs> ja. Sen, här har jag frågorna också. Hur, Du pluggade färdigt på S, SLU var det? Ja, precis. Mm. I Alnarp. Ja, jag vet inte, du gjorde också utbyte. Ja, i Madrid var jag Hur var det? Ja, men det var spännande. Ja. Apropå det här med att det inte finns landskapsarkitektur. Ja. Det fanns inte där heller, utan ja. då var det på, jag gjorde utbytesterminen på Politeknik, alltså mm. ingenjörsuniversitetet och Madrid. arkitektutbildningen. Mm. Och så fick jag försöka hitta kurser som inte var så fokuserade på byggnader. <laughs> <laughs> lite mer blommor kanske. Ja, precis. Ja, men då var det ändå några stadsutvecklingsprojekt. Och, um, yeah. Det fanns någon kurs som var liksom lite landskapsaktig. Mm. Och så. Men, äh, äh, men det var jättespännande. Mm. Det var en härlig stad liksom, och, att ja. och bo i. Och, Stor. Ja. Verkligen. Stad. Ja. Jag trodde först att Roma var, Rom var stor och så. Men sen jag besökte Madrid, det var megastor. Ja, det så... tar aldrig slut när man åker och försöker åka ut <laughs> från Madrid. <laughs> nej, men också väldigt fin stad. Ja, mm. ja nej, jag tyckte det var, ja, det var jättebra härligt liksom att, ja. att vara där. Och sen du, när du blev klar med, med skolan, du började jobba direkt? Ja, precis. Då började jag, jag hade först en, en praktiktjänst, och sen liksom en lite kortare projektanställning på Länsstyrelsen mm. i Skåne. Och eh, det var en jättehärlig grupp, som var... Liksom, jag fick riktigt intressanta uppgifter. Det känns som att jag bidrog liksom och kunde göra någonting. Mm. Eh, och, ja, och en av de uppgifterna var att de höll på att ta fram en, en liten skrift, som rådgivning till planerare eh, som handlar om bostadens yttre värden. Okay. Så då åkte vi runt till massa olika nybyggda projekt i Skåne mm. och dokumenterade och beskrev dem utifrån en liksom, mängd parametrar. Ah. Och det var superintressant och där. jättelärorikt, liksom yeah. både att lära sig att skri, liksom, yeah. se en plats och sen försöka hitta sätt att beskriva det i ord och bild. Mm. Så spännande. Ja. Wow. Ja. Nej, det var och det var också så intressant, jag försöker inte med det nu, men att vi läsare så jobbade då, mm. jag tror är ganska ovanligt, att man liksom är så vad ska man säga, progressiv och framåtsträvande i att jobba med rådgivning och liksom proaktivt mm. och inte bara ja. kontroll, utan att, mm. att man liksom också Hjälpa erbjuder... till. Och, exakt. Ja. Och sen började du jobba på en kommun. Om jag... Exakt. Ja, ja. Sen fick jag första planeringsjobb på Öland, i Borgholms kommun. Du har flyttat mycket va? Ja. <laughs> ja precis. Ja. Men jag kan säga att man, jag hade väl min bas ändå i Malmö, Liksom fortfarande då. Okej, okay. yeah. ja. Um. Men du, du har inte skånska dialekten när du pratar? Nej, men jag, jag bodde ju här i Stockholm tills jag började du, plugga okay. i Alnarp. Så att det var, jag hade ändå satt, yeah. <laughs> satt min dialekt ja. då, tror jag. Mm. Så du jobbade i olika kommuner? Sen precis. privat också, på privat eller ja. konsult. Ja, precis. Mm. Ja. Vad är, vad är det intressant att jobba med på en kommun? Alltså, vad är intressant? Va, ja, uh. jämfört med konsult. Um, ja, men det är liksom, har varit väldigt olika faktiskt på de mm. olika kommunerna. Mm. I, där, I Borgholms kommun på Öland, det är en, en liten kommun, där, um, där det ändå hände ganska mycket <laughs> projekt. <laughs> Men det var ju fantastiskt liksom att få ändå ganska stort handlingsutrymme. Yeah. Eh, och det fanns till exempel ingen landskapsarkitekt, så då jag var anställd som planarkitekt, men jag fick liksom ändå agera landskapsarkitekt i vissa fall. Yeah. Eh, jag lärde mig jättemycket om kulturmiljö där. Det finns ju fantastiskt fina kulturmiljöområden mm. och, och områden med höga naturvärden. Så det var en jättefin skola för mig faktiskt yeah. att eh, komma in i. Mm. I hur man kan planera med dem i åtanke. Mm. Fint. Mm. Och sen i större organisationer som i Malmö stad och Stockholm där jag jobbade så var det fantastiskt att det fanns så mycket kompetens. Yeah. Att det liksom fanns olika experter och mm. förvaltningar och liksom man kunde bilda en projektgrupp med folk som kunde olika frågor väldigt bra. För yeah. stöd, liksom. mm. um. Jag får ofta frågan om ska jag från studenter och de som söker jobb, de frågar vad är bäst, ska jag jobba på ett litet bolag eller ett stort, ett större bolag, en liten kommun eller större kommun? Jag har inte jobbat på kommuner, vad, vad har du för svar för de som lyssnar på oss? Det är vad, så, är, uh, vad är bäst? Uh, första jo, två Som år. första jobb, uh. ja, men då skulle jag kanske ändå säga att det är en lite större organisation, liksom, mm. att det ändå finns möjlighet att lära sig liksom och, och mm. ha någon som kan visa lite och man, man kan fråga. Yeah. Det kan vara lite hårt att få stort ansvar för tidigt. Liksom. Yeah, yeah. Mm. Kanske ett, som en start och sen kan man... Sen så, sen kan man, man hitta något. sin nisch och, ja. och så. Ja. Mm. Men äm, vad ut, utöver för att stadsutveckling och landskap där Det är inte bara jobb för dig, det är, mer också det, det är din passion. Mm. Um, utöver jobbet, vad, vad har du för hobbies? Uh, så. Eh, jo, mina hob... <laughs> jo, men jag är väldigt intresserad och jag eh, tycker det är jättekul att liksom kolla på olika projekt mm. och som pågår i staden och sådär. Yeah. Eh, men jag har ett, ett politiskt engagemang. Yeah. Jag är politiskt lokalt där jag bor. Mm. Eh, men jag har också ett, ett uppdrag åt SISAB, eh, mm. styrelsen, alltså Stockholms skolfastigheter. Ja. Och det är ganska svårt, det är nytt för att sitta i en styrelse. Det är mycket med budgetuppföljning och sådär som jag försöker komma in i. Yeah. Men det är jättespännande att se mm. hur det fungerar och hur det styrs och liksom på vilket mm. sätt man kan styra det. Eh, och att det också är liksom, vikten av att det är en gedigen organisation. Alltså mm. att, att det är så viktigt att alla de här bolagen och organisationen fungerar. Att det, liksom, eh, det säkerställs. Att, ja. att, att det finns skolor och förskolor till exempel. Är det, är det, det är en stor utmaning, alltså, själva sitta i styrelsen och så. No. Ja men det tycker jag nog, att sitta i mm. ja. alltså det är jo, men att komma in i det och hitta yeah. rätt nivå. Att det, det går ju inte riktigt att tycka till om detaljer utan det är, det är mer strategiskt. Ja, ja. Så det är inte mycket om gestaltning och så? Nej precis, mm. jag håller på att lära Nej, precis. Nej. Mm. Det, det är kanske den här nationalekonomi och <laughs> tillbaka lite. lite sånt. Ja, men exakt. System, det är med den och samhället, liksom att, mm. ändå, att det finns en möjlighet att påverka och liksom yeah. vara del i samhället. Jag tror mm. att det är det som jag tänker är liksom mm. en viktig känsla för mig. Ja. Yeah, yeah. hur, hur, om, om vi pratar work life balance för du är också aktiv. Uh, say, du, har, du har inte bara själva jobbet, men du har andra uppdrag också. Mm. Uh, sen du har en familj och barn. Vad, hur hittar du work life balance eller vad är work life balance för dig? Ja, ibland är det lite svårt tycker jag faktiskt. Mm. Um, att, det, att, det måste, alltså, att ha tid för återhämtning mm. och um, hitta sätt att liksom, skapa sig tid för det. Mm. Um, och ha fokus på barnen liksom och så där, när man har jobbat en hel dag och har hjärnan full med andra grejer. Mm. Um, ja, jag, tyck, jag kämpar med det faktiskt. Jag går på yoga och jag försöker göra yoga regelbundet. <laughs> jag, försöker komma, jag bor ju jättefint i Bagarmossen, liksom, nära ja. Nackareservatet, så det Fint. är ju fantastiskt att kunna gå en promenad och, så där och försöka släppa. Mm. Men jag tycker att det är en utmaning jag tänker att det är många som har det. Yeah. Och att eh, jag jobbar ju också lite kortare dagar. Yeah. Och det, det tycker jag att alla skulle få, mm. <laughs> för att eh, ja, jag tänker att det krävs liksom tid för att återhämta sig, yeah. och att eh, jag tror alla skulle tjäna på det, att liksom, mm. bli mer effektiva yeah. eh, när man väl jobbar. Liksom. Och att det, i alla fall i vårt yrke, så fortsätter man ju också processa saker ganska mycket. Precis, man även fast man inte... Exakt. Sitter på kontoret. Liksom. Ja, ibland, idéer kommer när man är utanför kontoret eller när man, jag vet inte. Ja, men exakt. På promenad eller så, man får inspiration. Ja, precis. Mm -hmm. Men hur är det, och för att du... Hur många dagar jobbar du? Jag jobbar alla dagar. Liksom. Alla dagar ja. Ja, men jag, så jobbar jag sju timmars dagar istället för åtta okay. timmar. Ja. Är, är det en skillnad? Alltså, känner du skillnaden? Jo, men jag brukar tänka så här, när ibland när jag ifrågasätter det, för att det kostar jag ändå lite. <laughs> Då tänker jag, men jag har ju verkligen yeah. så jag klarar mig, så att det är ju jättevärt. Liksom. Yeah, yeah. Det, mitt ideal är inte att uh, tjäna uh. jättemycket pengar, utan uh. mitt ideal är att leva ett härligt liv. Quality of life. Ja, det får man, uh. Men jag tycker att det, man får påminna sig om det, för mm. att jag tycker samhället är så hårt och tempot är så hårt och normen yeah. att liksom äga grejer och ha en stor bostad. Liksom mm, Stockholm är extremt med och det där. Tre elbilar och... ja, men precis. Varför ska man ha det om man liksom håller på att stressa ihjäl sig och inte mm. har tid att prata med sina barn? Liksom. Det är sant. Eh, och, då, men, och ibland så hinner jag ändå inte det, men då tänker jag att det vi har i min familj mm. är att vi äter frukost tillsammans. Vad häftigt. Ja, Fint. och, och det, liksom, det tänker jag att man in, faktiskt inte kan. Då måste alltid den ena yeah. kanske åka Exa... extra tid till jobbet för ja. att hinna hämta eller, du vet, eller så Men eh, vi tar det lugnt på morgonen. Och eh, det försöker jag tänka på liksom, då då, att mm. det är faktiskt väldigt värt, för det är också den, ja, men det är lite utmanande ibland med barnen. De, <laughs> Hur stora är dina barn? Eh, eh, åtta och tolv. Ah, okay. Ja, men det är inte alltid jätteharmoniskt, men då har vi ändå någon gång kommit på att men en en frukost då är alla ändå, i alla fall kompisar. nu börjar tolvåringen, han har blivit lite tonåring så han är inte på jättebra humör längre. Men fram till nu så har det ändå varit ett tillfälle där du ja. vet, alla sitter ner mm. och eh, har lite energi och liksom kan prata med varandra. Ja. Det. Men det är också viktigt att starta, jag tycker det är viktigt att starta dagen med familjen. Så att eh, man vet hur de andra mår, vad de förväntar sig, vad kommer hända under dagen. Ja, men eller hur. Lite sån fin stämning som ja. man börjar dagen med en positiv känsla. Ja, men verkligen. Mm, det, mm. Jag tycker faktiskt också att det ger en känsla av att mitt liv är det här. Det är inte att så här springa till jobbet så fort Nej. jag vaknar. Ja, jag förstår. Nej. Eh, det har mitt liv här mm. liksom och landar lite i det. För jag, jag, jag tänker på de här, typ. Vissa organisationer eller länder testar att jobba Kortare dagar. för Jag tänker att man, man tjänar mycket alltså annat, alltså inte pengar, men an, typ tid, sån quality time med kompisar, familjen, eller investera i sig själv med hobbies. plugga eller så. Det är stor skillnad. Men en, det... en dag gör en stor skillnad. Ja, jag tycker, att, jag tycker verkligen det. Mm. Och att ähm, ja, Det kanske är olika, men liksom, jag, jag tänker att jag blir, när jag jobbat också mina sju timmar, att det är trött liksom i hjärnan. Mm, mm, och då, um, man vill hinna göra någonting, eller ha ja. energi att göra någonting annat efter jobbet, så är, mm. är det tufft liksom. Sant. Och något jag funderat, alltså jag, tänker, jag vet inte om det är extremt, men ibland tänker jag att just <här> eh, projekterande arkitekter och landskapsarkitekter, mm. att det är faktiskt är himla hård mm. arbetsbelastning ibland. Mm. Och med deadlines och leveranser där det är, man jobbar yeah så hårt mm. liksom. Jag har faktiskt verkligen tänkt, alltså många kvinnor framförallt runt omkring mig som, mm. eh, ja, jag vet inte hur de pallar med det liksom, men antingen Sint. att man inte väljer att ha familj eller de som har familj, som in, att det inte går ihop ah. liksom. Oj. Det, jag, ty ja, jag tycker faktiskt det, att det är en bransch att... att reflektera över. Mm. Så personligt, jag tycker jag inte att det är värt stressa över en ritning eller så. Nej. För alltså, hälsan, relationer och så. Kom igen. Nej, men jag håller med. Man, man, man kan verkligen, om man tar ett steg tillbaka så undrar man ju verkligen, varför nej. ska man... Li alltså vad spelar det för roll? <laughs> ja, för, för jag tänker också att hur, hur, hur kan vi skapa platser för att människor ska må bra och så för välmående om vi själva stressar och mår dåligt och leveranser och sitter kvällar och nätter med ritningar? Ja. Jag vet inte. Men ja, jag, jag tycker det är inte värt att Nej men jag håller med, jag tror ingen skulle väl säga det om man frågar. Liksom. Yeah, so. men, eh, men det är svårt att stå emot också. Alltså, jag tycker, å ena sidan så är det där konkret att man har en leverans man vill göra så bra som möjligt. Det är designers dilemmat, perfektion. Exakt. Och att det inte är kul att lämna ifrån sig någonting som man inte är färdig med. Nej, eller men inte. Of course, yeah. Så att jag, jag tycker att det är verkligen är som du sa, att det, att det är ett dilemma. Liksom, att, mm. eh, att man vill ju göra någonting bra. Ja, yeah, ja. Yeah. Sen det här med good enough. Exakt, det är väl den där <laughs> nivån. Liksom. <laughs> jag, jag tänker också, eh, för vi, när vi pluggade, vi också tränade också för att typ, eh, sitta nätter för att fixa vårt arbete innan vi skickar in den. Jag vet inte om man har samma, att det följer med oss från skolan, att mm. den här kulturen, det är okej okay att sitta många timmar, kväll och, kvällar och nätter och så, bara för att göra bättre design och layout och så. Det är men, kanske är en kultur som ja, vi har. Ja, men eller hur. Ja. Men jag har funderat också på det faktiskt. Att det, å ena sidan är det någon sorts ideal av att vara någon sorts konstnär, du vet, som bara kan <laughs> jobba i all oändlighet liksom, och sitta och rita. Och, och, så här. <laughs> ja. eh, och sen å andra sidan tänker jag ibland att nej, men det är att man inte värderas. Att man ska göra en väldigt fin illustration. Mm, man har mm. först tagit fram ett förslag mm. som man har förankrat. Okej, och sen så tar det jättelång tid att faktiskt göra ett fint presentationsmaterial. Ja. Och den tiden verkar inte finnas så stor betalningsvilja för och ingen som mm. erkänner liksom, den tiden det tar. Ja, exakt. Um, och det kanske vi skulle behöva jobba med att värdera upp det liksom, mm. lite med. Det, det sig inte själv. Det är no. inte bara som att det ligger över natten nej, nej. och jäser utan det är någon stackare som sitter och... <laughs> <laughs> nej, men det är exakt. Någon, ja. någon offrar sin tid på bekostnad av jag vet inte, familjen och hälsan och relationer och så för att rita. Mm. Jag kommer ihåg alltså från skoltiden, vi, vi tävlade vem som stannar mest eller var, du vet, jobbar längst eller så. Lite, mm. inte sova. Alltså det är sjukt. Ja. Så det, det blev sån kultur i fem år, att nej, vi ska sitta länge och så. Ja. Men sen jag, när jag började jobba, jag ser också i branschen vi har fortfarande nästan samma kultur. att Vi har deadline och det är fint att uh, sitta kvällar och så. Istället för, jag vet inte. Jag tycker personligt att om man planerar själva jobbet, då behöver man inte sitta länge. och så. Alltså Om man planerar att genomföra jobbet uh. under jobbtiden uh. istället för att sitta till jag vet inte, klockan tio eller så. Uh. Uh, jag vet inte. Men, Nej, man tänker att det borde gå. Liksom. Men, alltså, ja, det... Kommunikation med beställare, ja. komma överens om bra deadline och timing ja. och så. Ibland jag tycker jag det blir synd, det kommer deadline typ direkt efter påsk eller lite mm. innan något sånt. Så att alla stressar. Mm. Det är synd också. Ja. Sen typ, man får in handlingar och sen går alla på På semester. Eller hur, ingen kollar ändå. Ja. Det är det värsta. Ja, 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 ja. Ja. På ett sätt jag förstår att, att beställaren får sina handlingar och så, när de är tillbaka, everything is safe. De har, ja. så de kan inte fortsätta jobba. Men alltså, så mycket stress. Ja, för, äh, verkligen. Ja. Mm. Ja. Hur ser din äh, dagliga rutin du, ber, du berättade att ni har frukost äh, tillsammans. Ja, precis. Äh, vilken tid vaknar du? 7 sju. Nice, jag. nice. Ja. Ja. Så käkar ja, vi frukost yeah. tillsammans och, och så går barnen iväg till yeah. skolan. Och sen åker jag in till, till jobbet ofta. Mm, mm, mm. Med tunnelbana. Och det är härligt tycker jag. <laughs> yeah, jag. Jag började cykla för ett tag sedan och det var också härligt. Men nu mm. vet jag inte om jag kommer igång igen. Mm. Tunnelbana är bra. Ja ah, men jag gillar det. Ja, jag gillar, det också. <laughs> alltså, det gillar när det är folk liksom. Yeah, och det, uh, folk och så. Man uh, får inte plats ibland. <laughs> exakt, när känner sig att som man bor i en stad. Liksom. Kommer du ihåg när jag bodde i Malmö länge mm. och sen flyttade vi hit för åtta år sedan kanske. Okay. Det var och, inte länge sedan. Nej. Åtta år sedan. Fine. Uh. Och då bara, det var så underbart att få åka tunnelbana till jobbet. Jag bara, det är en massa <laughs> folk. Det är liksom American tät, dream. <laughs> <laughs> Jag tror vi flyttade samtidigt, för jag flyttade hit för att plugga 2016. Okay, uh. Från Helsingborg. Okay. Uh, och sen först och till centralen och du vet olika linjer, tunnelbanan. Jag bara wow, <laughs> nu, nu, nu kör vi. <laughs> Eller hur? Ja. <laughs> uh. uh, nej, vet inte, alltså, Malmö har jättemånga kvaliteter, men jag alltså, men sådär, det hade fortfarande idealet att bo i en storstad. <laughs> och ibland så var ju Malmö inte det. Alltså när jag gick till jobbet ibland, uh. ändå centrala Malmö, som ah. är helt tomt på gatan. Nej, ja, ja. Han bara hoo, hoo. <laughs> Är det någon som bor där? För <laughs> eh, Buenos Aires den, eh, vad hade ni där? Bussar? Ja. Ah. Eh, och trams? eller nej? Bara buss? Nej, det är bara buss. Ja, Bus, ah. tunnelbana. tunnelbana. Tunnelbana finns det. Jättefina, jättegamla ah. tunnelbanevagnar i trä finns det några på några oh. linjer. Nice. Ah. Mm. Ja, det är verkligen. Och vad, till, Tillbaka till din rutin, vad gör du efter jobbet? Eh, jo, men då eh, går jag hem. Mm, mm. Och eh, om, jag har, om det är bra då så liksom kör jag ett så här, träningspass nice. hemma. Okay. Ja, det är jättebra. Det är bra. Ja. Mm. Och sen äter vi mat. Mm, mm. Och sen kanske antingen så, ja, men det, det är mycket med barnen, liksom, göra läxa eller yeah. man ska ska jobba på något instrument. Eller, Fint. Men det, ja, eller ibland så går jag och boxas också en gång i veckan. Och sen, alltså boxning? Wow. Wow. Ja. Wow. Ja, jag ska vara försiktig. <laughs> Hur länge har du... Ja, det är ganska nytt. Men det är väldigt kul. Är det kul? Ja. Mm. Det är sen i december kanske. jag Okej, men så, så du kan inte om teknik och... Mm, kan visa det sen. <laughs> <laughs> vänta, vänta tills vi spelar klart <laughs> avsnittet. <laughs> <laughs> och eh, när brukar du eh, lägga dig? Det, det sent eller tidigt? Vad har du? Alltså jag älskar att gå och lägga mig eh, tidigt. Tidigt? Men, ja. Om det, om det bästa jag vet det är om jag lägger mig kanske vid tio och, så, och, läsa, och läsa. Det är Ja. Ah, ah. Men ibland så stannar jag på att kolla på något. Mm. Eller pratar med min man. Ja. att det är kanske den, mellan tio och elva som mm. det finns tid att prata. Så uh, du, du behöver dina, är det åtta timmar eller sju timmar som du uh, behöver? jo men det tycker jag inte uh. är värt. <laughs> det är värt faktiskt. <laughs> det behövs. Uh, ja, uh, alltså, alltså, uh, jag tror man är väldigt olika faktiskt. Uh, Vissa uh, verkar klara sig på mycket mindre. Men, ja, hur? Uh, hur? Har jag, fått, uh, jag har en kompis som är typ fem till sex timmar. Så pigg. Ja, uh, eller hur? Det är det värsta. <laughs> <laughs> uh, Nej, hur? men jag behöver lite mer. Mm, mm. Sen, om vi zoomar ut, Martina. Vi hade pratat om stadsplanering, landskap, och stadsutveckling och så. Sen om din resa också, pluggat till olika städer, varit i olika städer och så. Hundra år från nu, alltså i framtiden, framtiden. När folk läser upp ditt namn, vad vill du att de ska läsa om dig? Vad vill du lämna efter? Om hundra, alltså det är ju väldigt storslag. Det är så. Mm. Jo, men jag skulle liksom ändå vilja vara med på någon så här ny idé om hur vi utvecklar städer. Mm. Alltså, vara med och formulera liksom det där, hur vi kombinerar de här olika aspekterna som vi har pratat om. Mm. Det kanske, att det kanske nämns i en bok eller vad det finns i framtiden där man... Mm. Ja, att ha varit med i en rörelse som yeah. driver på den här förändringen och, och skapar de här nya idéerna. Liksom. Mm. Häftigt. Mm. Tänk, hundra ah, år. Ja, mm. är det är ändå ganska långt fram. Yeah. Svårt att föreställa sig hur det... Är. Mm. Ut då. om det finns böcker. Eller det är det jag tänker på nu. Alltså, om, om folk, alltså Jag vet inte om de googlar eller Nej. allt eh, info blir... Ja. Ja. Nej, men ja. alltså Även om det inte står någonstans, men ändå liksom ja. att jag har varit med i någon rörelse som har ja. liksom, varit med i utvecklingen framåt. Ja, ja. Och Vad är du mest stolt över? Alltså under din karriär, olika projekt och så. Vilket projekt som har varit sånt? Du är super, super stolt över den. Oj. Um, jo, men ett, ett ett, det är ett projekt som jag gjorde på Stockholms stadsbyggnadskontor. När jag mm. gjorde en detaljplan för, yeah. för nya Gröna Lund. Yeah. Uh, för um, uh, att kunna bygga ut mm. Lund. Uh, Det var ett jätteintressant projekt som också var väldigt komplicerat och svårt. Mm. Och det prövades upp till högsta instans där planen gick igenom. Nice. Så att det Good. Ja, men det känner jag mig faktiskt väldigt stolt över. Ibland när man tvivlar på sin kompetens, uh. jag tänker på det. <laughs> jag hade gjort det där. Hur, hur många år tog det? Eh, jag jobbade med det i fem år. Wow. Och sen var det liksom Ja, var en del av prövningen i domstol efter min tid också. Wow. Så att, ja, det var lång. Bra jobbat. Ja, tack. Mm, mm. Och eh, nu är vi i sista delen av samtalet. Det kommer handla om medskick. Så eh, första medskicket är till Martina. Så vad är ditt medskick till dig själv? Eh, ja, men det är liksom att eh, kanske våga utmana lite mer att nu i projekt... Liksom, mer att än nu... vad du... <laughs> <laughs> Nej, men... Ja, jo, men att det, alltså, det är nu det gäller att ta ut, eh, att testa gränserna, liksom, okay. om vi ska komma någon vart med ja. hållbara projekt. Mm, mm. Och det finns så mycket motstånd liksom, och svårigheter, ja. eh, och liksom, stå på med en, en extra gång liksom, mm, innan mm. man förkastar en idé. Du är modig. Bra. Ja, jag, jag ska försöka bli mer. Mm, mm. Kanske med mer boxning nu. Exakt. <laughs> <laughs> och eh, tre medskick till alla som lyssnar på dig, våra branschkollegor. Ja, men det är lite samma sak, liksom, mm. att våga verkligen ta ut svängarna och tänka så att vi måste faktiskt skapa en förändring. Mm. Måste det finnas så många körbanor? Mm. Vad händer om, det inte om en bil får stå och vänta lite? Mm. För att den inte kan köra ut. Ja. Yeah. Mm. Uh, ja, jag tänker att vi måste jobba bort det här biltänket. Mm. Så det är 1. Med skick mm. två. Uh, uh. Ja, men kanske att uh, liksom, lyssna på varandra och i projekt liksom, och försöka mm. få med också andras perspektiv liksom. Ah. Det är så lätt att snöa in på sitt. Just det, du nämnde det här med mjukhet. Ja, ah, precis. Lyssna på andra, lyssna på platsen kanske? Ja, ah, ta in platsen, väl, mm. verkligen. Mm. Mm. Intressant. Och um, jag kan ta sista, sista frågan i, i samtalet. Det blir du som ställer den. Jag har inga fler frågor, så varsågod, du ställer en fråga till oss som lyssnar på dig. Ja, eh, jo men då skulle jag verkligen vilja utmana alla som jobbar mm. i branschen eller på något sätt är delaktiga, liksom vad du kan göra för att pusha gränsen för att skapa mer hållbara platser. Mm. Pusha mera. Pusha. Mm. Mm. Bra, bra fråga, Martina. Och tack så jättemycket för att du, du tog din tid, och, till podden. Jag är jätteglad att jobba med dig. Nu har jag poddat med dig. Vi vet mer om dig. Det. det är supercool, intressant, modig också. So keep up the good work. Ja, men tack så jättemycket, Själv, Mustafa. samma. Det är kul att jobba med dig och mm. jättebra projekt det här med poddarna. Apropå det här med att samtala med varandra yeah. och utbyta erfarenheter. Yeah. Tack. Tack.